Programmet presenteras av Bauer. Hej och välkomna till SDHL Update. Idag ska vi kika närmare på Modo och till min hjälp så har jag Gisela Ahlgrenbro. Välkommen hit. Tack så mycket. Kul att vara här. Och Ronny Rönnqvist. Tackar. Välkommen hit, säger jag till dig också. Tackar. Vi kastar oss rakt in på Modo. Fjolårets SM-semifinalister. Där har det också hänt en del, hel del. De slutade tvåa i tabellen förra säsongen. Och jag tror inte riktigt att de kommer hamna där den här säsongen. De har tappat tongivande spelare. Och nu ska jag kolla exakt så att jag inte säger fel poängmässigt. 114 poäng tappar de i Kava och Caitlin Togas. Mm. Det ersätter man ju inte hur som helst i de här spelarna. Var kommer utmaningen vara för Modo den här säsongen? Ja, det är ju att någon ska ersätta de här spelarna. De har däremot väldigt många unga spelare. Och det jag gillar med Modo det är att de är tuffa att spela mot. De är disciplinerade och allt det här. Så att det är ett jätteroligt lag att kolla på. Så att det är ju de här unga som måste ta klivet upp och börja producera helt enkelt. Det var ju många som pratade förra säsongen då att man tappade lite när Erika Gran försvann loket, motorn i Modo på så sätt. Men det visade de ju faktiskt att det inte var alls på något sätt någonstans. Även om de har tappat de här, kan de ta ytterligare ett kliv och vilka då ska kliva fram här? Du är inne på dem, men vilka om du kikar på dem? Ja, men det är ju Tindraholm, tänker på målvakten. Kanske kan ta första spaden av Klara Peslarova. Där blir det en rolig konkurrens mellan de två. Så det ska bli kul att se vem faktiskt som får första spaden eller om de kommer dela på det. Men sen har de Mina Vaccin, Amanda Alm, Maja Grundström. De har många bra, tycker jag, unga spelare. Jätteintressanta. Mm. Jag tror också Björn Edlund, tränaren, har en förmåga att ge de här spelarna förtroende. Och jag tror mycket det handlade om förra säsongen som var framgångsrikt då, att han gav unga tjejerna förtroendet och de tog det. Mm. Ja, det är ett bra go i Modo tyckte jag hela förra säsongen. Jättekul att kolla på. Mm. Sofia Engström då, vad säger vi om henne då? Jag tänker lite att hon ersätter, eftersom de tappar Johanna Olofsson, att hon har spelat jättemånga säsonger i Modo och är en jättestabil och skicklig back, och då ta in någon som har exakt som Jan Olsson mycket rutin och kommer in också som är en spelskicklig back. Ja, det är bra att man kan täppa till hålen. Gretchen Hirsch, 24-årig back från Leksand som man också plockat in, och hon har ett förflutet både som back och forward. Mm. Ska bli lite spännande att se vad de kommer använda henne som. Är det någon som har några funderingar kring det? Vad tror ni? Jag vet faktiskt inte. Nej. Det kanske blir forward då, om hon spelar back förra året. Ja, men det blir spännande. Så det är en sån rokader tidigare, fast då har det mer handlat om ett skadeläge, att man är tvungen att lyfta upp spelare eller någonting sånt där. Inte alltid, men... Nej. Jag tänker, eftersom Modo kanske inte har så många backar, så kanske hon, om hon är back i vanliga fall, kanske hon faktiskt blir back. Mm. Ja, men det blir spännande att se. Mm. Jag tycker Modo är spännande, ett spännande lag att följa. Med tanke på just de spelarna som de har tappat. Men ända ung kraft. Unga spelare kan ibland dra det väldigt långt. Och nu ska vi faktiskt få träffa Sofia Engström. Läget i laget är bara bra. Full fart nu första veckorna här. Och, ja, det är positiv stämning. Man har väl höga förväntningar såklart. Och ett hårt jobbande lag som Modo alltid har varit. Och det ska vi fortsätta med. Och nej, men hoppas och kriga för bra prestationer i år. Vem tror du i laget kommer kunna få eller bli årets utropstecken? Jag har fått många positiva blickar här på både de yngre och även de rutinerade rävarna. Så att, det är svårt att säga än, men jag tycker Amanda Alm ser riktigt vass ut faktiskt. Det första jag tänkte på med henne är väl att hon är ett riktigt fysfenomen, och hon var en riktig snabb speedkula på isen också. Så att, jag tror på Amanda. Och då är det dags för joken i Modo. Gisela, det här är en målvaktstalang som är på gång. Vem är det du har valt och varför? Jag har valt Tindraholm som jag tror är en av kanske Sveriges mest lovande målvakter helt enkelt. Hon har varit med i U18-landslaget och jag skulle vilja se henne i Damkronan nu. Jag tror att hon är redo för det.
Och som jag sa tidigare också, att det är roligt att se den här säsongen om hon tar första målvaktsspaden från Klara Peslarova. Så att nej, hon är riktigt intressant och bra. Ibland kan det ju vara lite friktionsmässigt. Man vill ju, alla vill ju lira liksom. Det är ju inte någon som vill sitta på bänken, för det är ju inget kul. Får se också hur det fungerar mellan de två, den här kemin på så sätt. Mm. Ja, verkligen. Man vet ju inte som sagt vad tränaren har tänkt där, så att, det ska bli intressant att se. Mm. Vi har ju lagen då och tabellen, spåkulan. Hur har vi tippat? Vi tittar på Modo. Gisela har Modo på plats nummer 7, Ronny plats nummer 7. Och jag har faktiskt Modo ganska högt upp. Se det. Vill du förklara dig? Ja, vill du förklara dig? Nej, jag är faktiskt inne på det där unga, hungriga. Så jag tror faktiskt att de kommer ligga högt upp i tabell. Absolut slutspel. Jag tycker det nu börjar bli lite svårt att sålla agnarna från vetet. Men jag tror att det här unga hungriga kan ta dem väldigt långt. Ja, jag tror tyvärr inte det blir i år, utan jag tror att det här kommer ta några år för de här tjejerna att axla rollen. Men sen om några år tror jag att de kommer vara uppe och slåss om SM-guldet. Det enda minuset jag kan se är att de behöver någon som producerar då. Det är det enda problematiken. Men jag hade kunnat sätta dem längre ner, men jag kände så, nej, nu gör vi om lite här, kände jag. Nej, jag tror på ungt och hungrigt. Ronny? Ja, det som talar för ungt och hungrigt är att de har 7 stycken spelare svenska som är under 20 år. Och det är väldigt kul att se. Sen har de dessutom 2 utländska spelare som är 20 år i truppen. Och det är ungt och hungrigt, absolut. Mm. Men ungt och hungrigt kommer vara bra om 2-3 år, tror jag. Ja, men man kan överraska. Underdogs. upp i tabellen ska de. Jag säger tack för att ni kom hit. Vi har snackat om Modo idag. Och nästa lag ut, det blir Djurgården när vi ses. Hej då!